kommer vi till en hiss. Kunde. Skönt att det. Nej, Kantensgatan 9B. Stå i på gult fält, låt dig lasten ut över gult fält. Och framöver. Specialhissare. Låt mig förbjuda en stopp och alarm. Släppat här på dörren ser jag. Den är i alla fall mycket vacker. Trycker på hitna på stensnappen. Hej då.